Hej och välkomna till Film och Bärs. Bärs. Och mitt namn är Anton och det här är August. Och vi ska prata om filmen Forbidden Dimensions. Det här är en science fiction action som utspelar sig år 2030, vänta lite, 35. Jag har en på Blu-ray av någon anledning. Den utspelar sig 2035 och 98. Låt oss bara börja från början, för det kommer bli mycket förvirrande när vi pratar om den här då. Den börjar med att en kille bara går omkring i Los Angeles, tror jag. 1998. Men han går runt i alla fall och går in på ett hotellrum och mår allmänt dåligt ju. Han svimmar och sen helt plötsligt öppnar han upp tröjan och så kommer ut en hand. En hand från ingenstans. Just det, innan det så är det text som förklarar att det är en ond professor. Ja. Som har använt utomjordingar. Han har tagit typ blod från utomjordingar och gjort en drog av den som folk har blivit beroende av och blivit så här. Folk blir typ monster av dem. Monster av dem. Så en detektiv vid namn Geiger, som vet, H.R. Geiger, som gjorde konsten till Alien. Jag tror att det var en referens. Han beordrar en snubbe som heter Jack Slade som kan resa i tiden av någon anledning. Ja. Att hitta den här onda professorn och döda honom. Geiger report entry number 49 S2348. My name is Detective Geiger. I'm contacting you from the year 2035. Dr. Schechter has taken over society with a toxic drug made from the flesh of alien beings. This drug has caused deformities in humans that now live in the wasteland sector. I've made contact with a time traveler named Jack Slade. He's the last of the SEK. While Jack has little control over his time warps, all we need is for Khadijah to reach him once. Khadijah and Jack are our last hope. Without them, we have no future. Så långt är vi med i alla fall. Och som sagt, det börjar med att han går in i det där hotellrummet och en hand kommer ut ur hans bröst. Och sen klipper de till fyrverkerier. Ja, förtexter. Ja. Ja, så fyrverkerier som de det var uppenbarligen typ nyårsafton som de bara bestämde sig för att filma fyrverkerierna. För alltså, det ska vara klart, den här filmen hade ingen stor budget. Överhuvudtaget. Den är filmad på en, jag tror att det ser ut som en handycam. Mm. En HD-handycam, så snäppet bättre än den vi filmar med här, men våra ambitioner är lite lägre. Allting är överexponerat när han filmar utomhus. Allting är så vitt och ljus som man knappt kan kolla på det. Ja, filmen skriker ju rakt i ansiktet. Ja, sen klipper vi till att han går omkring där ute i öknen i framtiden 2035. Och där är det ganska snyggt att det är överexponerat ändå. I've warped again. I need to find the duct factory. I need to find Khadijah. I need to put an end to all this. Jo, det funkar helt okej. Jag menar, man ser att det är ljust. Det är fortfarande för vitt, men så han går omkring där, så går han ner i en fabrik. I rörfabriken, så var det. Just det. Och i rörfabriken så delar de ut den här drogen till folk. Så för att de ska bli beroende. Varför de går, jag tror att alla är redan beroende. Jag förstod inte det, det spelar ingen roll. Det är en ganska snygg plats ändå.
Another victim of the modern age, I see. I know your type. Lönerna för filmar inomhus gör sig i ljuset ganska bra. Jo, men precis den där där rörfabriken ska vara. Det såg faktiskt bra ut. Det... Ja, alltså den scenen inger ju hopp för den här filmen. Den har en etta på IMDb, va? Ett någonting på IMDb. Och just då tyckte man inte att det var ju lite väl. Så okej, nu mobbar ni den här filmen lite för mycket. Men han går in där i alla fall och det finns folk med monstermasker. Som jobbar där. De ska vara monster, men det är uppenbart monstermasker från Buttricks. Det är uppenbart monstermasker från Buttricks. Men vissa av effekterna, de praktiska sminket och sånt, ser faktiskt bra ut, men då dyker såna här masker upp, men man får ta vad man har. Och han ska in där och han ska rädda Vad fan hette hon? Khadija. Khadija, just det, så hon hette typ Khadija. Han har fått i uppdrag att rädda henne av Geiger, tror jag. Ja, men han verkar inte veta det. Han verkar inte veta, för han har inget minne. Ja. För tidsresenärer verkar inte ha någon minne. Ja. Så de verkar inte vara så bra till så mycket överhuvudtaget. Nej, och de är inte ens medvetna om att de reser i tid. De var de ska någonstans. You're part of a special elite group of time travelers born on October 12th, 1977 during a solar eclipse. Men i alla fall, han går in där för att rädda henne. Han får stryk direkt. Ja. Och efter han får stryk så vaknar han upp i... Inte vaknar upp, men vi klipper till 98. Där han sitter med sin blinda mamma och tittar på gamla semesterbilder. Oh, remember that pirate theme dark ride I used to go on all the time? All I can hear is the grinding of the film in the machine. Ja. Och vilken anledning? Ja, jag tror för att etablera... Jag vet inte. För att etablera att... han har en blind mamma liksom. För att etablera att han har ett liv i 98. Whatever. Och helt plötsligt går han till toaletten och... Har svarta tänder. Ja, och för... Vänta, låt mig. Han jobbar som städare på det här företaget som den här professorn jobbar på. Ja. Yeah. Som... utvecklar den här drogen. Mm. Och tydligen verkar några bieffekter vara någonting med tandköttet. Ja. Men sen får vi se vad som händer på det här företaget. Och det är massa random shit. Typ en fluga förvandlas till ett stort monster. Ja. Massa galen skit. Alltså, det är bara allmänt svårt att hänga med vad som händer. Jo, vi ska prata om det stora problemet med den här filmen om en liten stund. Men vi försöker hålla oss till röda tråden. Sorry, i alla fall. Så än så länge finns. Sen klipper vi till 2035 igen. Och då hänger han helt plötsligt. Då vaknar han upp ute i öknen med en massa krigarbrudar. Ja. You tell me, stranger, how did you get here? Thought I was at the duck factory. What were you doing there? I was looking for someone. Who? Someone named Khadija. All right. And that's all I know. Och han typ pratar med dem och de säger, jo men jag ska rädda Khadija, säger han. Jo men hon är borta, bla bla bla. Det är alltid professors fel. Ja. Och helt plötsligt kommer ett gäng från ingenstans och det blir fight. Ett riktigt farligt gäng på 4 personer. Jag tror att regissören ville ha fler. Det var de som dök upp. Det var de som dök upp, men naja, man får ta vad man har.
Och sen blir det en actionscen som är faktiskt ganska underhållande. Ja. Av någon anledning har en av tjejerna sen Spider-Man. Åh, hon skjuter iväg. Ja, hon gör exakt Spider-Man-tecken. Skjuter iväg något snöre som hamnar runt halsen på någon annan. Men det är nice för att huvuden exploderar. Och ja, det är ganska blodigt och nice. Det är lite underhållande. Om man tänker, okej, om den här filmen kommer vara här, då kommer den funka som en kul liten B. Eller, ja, som en B-splatterfilm. Eller en C-rulle kanske. Ja. Whatever. Men det funkar för vad det är. Och sen fortsätter vi klippa tillbaka till 90-talet. Och det sabbar filmen verkligen. Därför att vi får se hans liv. Och han är en författare tydligen. So how many pages you get? Here's the 3 lousy pages. Why you quit drinking? I did till I realized that I drink for all the right reasons. Ja, men det tar ett tag innan man fattar det. Ja, men han säger att jag skriver inte så mycket som jag gjorde förut. Och spelar han håller på och röker och spelar biljard med en kille. Och är alkoholiserad. Och han med någon snubbe och det går bra för honom, jag vet inte. Nu börjar det bli väldigt svårt att förklara vad som hände i filmen. För... Ja, för alltså de här scenerna, det är väl det som är själva grundbulten. För alla scener kommer ju tillbaka igen i ny form. För tydligen, som tidsresenär, så hoppar han mellan de här olika tiderna utan att han är medveten om det. Mm. Det bara händer. Ja. Vilket är en bra beskrivning av den här filmen. Ja. Det bara händer. Men helt plötsligt så inser han ju att han nånt i galet, liksom. Ja. Och sen, det var när han fick den här kniven i magen. De opererade in en jävla embryo i honom eller något. Åh herregud, det finns så mycket vi måste diskutera innan vi kommer dit. Jag vet inte ens var vi är i filmen alltså. Det gick bra fram till nu. Men i alla fall, under 2035 så letar de efter den här tjejen Kedaija. Som de säger är nyckeln, hon är den utvalda. Mm. Vad det innebär vet man inte. Vad har vi ingen aning om. Men han går runt och letar efter Kedaija och där, det finns en del fin produktionsvärde. Det finns en inte stad men ett läger ser det ut som. Jag tror möjligtvis att det här var en sån här typ en Mad Max-mässa eller någonting ute. Som de råkade gå förbi. Som de bara bestämde sig för att filma, för det är jävligt mycket statister där. Det ser rätt bra ut. Och vid en scen finns det jättemycket bilar också. Ja. Också någonting så här, wow, ni... Rätt snygga bilar. Ja, rätt snygga, alltså... De ser hemma gjorde det. Det finns bra produktionsvärde här. Jag menar, visst kameran pajar till en viss del. Men det finns resurser för att göra en okej film här. Tyvärr så bestämde sig regissören för att den skulle vara surrealistisk också. Väldigt konstnärlig. Och när den här typen av film försöker vara surrealistisk, då blir det helt plötsligt som ett... konstprojekt från nian. Som är alldeles för långt. Alldeles för långt. Och man säger, åh herregud, nej. Nej, gör inte så här. Och det gör ja, för det är väl nu det börjar balla ur på riktigt. Ja, nej, men han letar i alla fall efter Kedaija. Och så går han in på något disco och börjar skrika.
Ja, och sen är det några snubbar som tar den. Han tar den och sen träffar han den Geiger. Hope them boys didn't beat you too badly, son. I'm Detective Geiger. Now, Och vad de gör vet jag inte. Av någon anledning så kommer in en cyborg och så skär de upp hans mage och lägger in det där embryot. Ah, vänta lite. Så, okej. Så det var alltså för att... jag fattar. Jag tror nu förstår jag nog. Men vi kommer det senare, för det är slutet. Du fattar, för jag fattar inte ett skit. Jag tror jag fattar. Hur som helst. Var var vi någonstans? Just det. Han blir opererad och sen är plötsligt hoppar han tillbaka till 90-talet. Mm. Och då börjar han sträcka, nej, jag måste ha nycklarna. Prata med sin kompis som verkar också jobba där. I need your help. What is it? I need to get into Kronos tonight. I know you have the keys, Bill. What is so important that you have to do it now? Why can't you wait until you go to work tomorrow? Jag måste ha nycklarna. Varför måste du ha nycklarna? Jo, därför att vi ska... Vilka jävla nycklar är det? Ja, jo, till företaget som han jobbar på, Kronos, där den här onda vetenskapsmannen jobbar och håller på att göra sin drog. Varför han gör drogen vet jag, det talade inte. Världsherravälde. Jag vet inte om han får världsherravälde. Verkar inte som det. Folk blir bara typ zombies av det. Så han bara gör det för att han är en idiot. Typ. Han är en kuksugare. Ja. Men... Så... Han drar dit. Han blir opererad på. Och sen ska han gå dit och ha sönder den här maskinen. Vilken maskin? Jo, som tydligen... du vet den här maskinen som man slår sönder med hammaren. Just det, den där våglängsoperator-grejen. Som jag tror är till för att de ska få tag på de här utomjordingarna. Ja. Ja. Och den är viktig i alla fall. Ja, och det är här det verkligen börjar flippa ur. För den börjar så här klippa mellan... Scener vi har sett tidigare. Ja, scener vi har sett tidigare och massa filter och... försök till att... Filmen börjar gå på LSD alltså. Ja, men så här, försök till konstnärlighet som inte borde vara där helt enkelt. Det funkar inte för den här filmen helt enkelt. Men de försöker ändå. Ja. Och sen... Jag försöker tänka när det går. Alltså, jag vet inte var vi är. Vi bara hoppar mellan scener. Liksom. Jo, men hur som helst. Den håller på så här länge. Men... just det. Han har sönder den här maskinen. Med en hammare. Ja, han lyckas hitta den till slut. Alltså. Nej, han kom under 90-talet. Han tar nycklarna. Från sin kompis som också verkar jobba där. Och vars bror verkar ha någonting med... Hela skiten att göra. Och hans bror ser ut som han jobbar på en IT-avdelning. I'm going to make you a homeless person. Så han är inte särskilt hotfull. Ja, var det inte han som skrev på tangentbordet så här aggressivt? Nej, det var Giger. Det var ja, det var just det. Som också dyker upp igen fast han inte känner igen honom. Och det här är ganska roligt. När han ser honom så börjar han så här: oh, I'm gonna write that down. Och så är det så här. Skriver aggressivt. Och det var kul, men det verkar inte ha någonting med någonting att göra heller. Det kanske det hade, men det... Det är inget man fattar. Det här är inte den typen av film som man orkar engagera sig i. Nej. Så mycket. Det är bara så. Tyvärr, regissör, men ingen vill engagera sig så mycket i den här filmen. Så han är i alla fall sönder den här maskinen.
med hammare så att de inte kan få in några mer utomjordingar och göra droger. Göra droger av utomjordingar. Så det var ju, hur kommer du ens på den idén? Det är ingen dålig idé nödvändigtvis. Alltså, tänk dig såhär, alien. Mm. Men istället för att de blir döda och försöker skjuta aliens. Ska de så bara tar de en, jag bara, oh, en alien. Vi har droger av dig! Men efter det så, just det, en av de där tjejerna han träffar. En av de där soldattjejerna säger såhär, jag ska gå och döda han själv. Och så gör hon det. Och så, eller hon tänker det. Hon tänker att hon går runt i den där fabriken. Går fabriken med pistolen. Och så kommer den där professorn från ingenstans. Bakom och bara fångar henne. Doktorn kommer från ingenstans och bara fångar henne. Han bara, och håller henne ganska löst. Hon tappar pistolen och slänger in henne där. I något skåp liksom som gasar. Jag har aldrig sett ett större misslyckande i hela mitt liv. Hon var ändå ganska badass. Yep. Men tydligen är han så en nördig professor. Var nog för att besegra henne. Och så förvandlar han henne till någon sorts monster. Yep. Ja. Okej. Till slut så träffar vår Jack Slade, vår huvudperson, vad heter det för någonting? Du vet där alla de här människorna är. Lägret. Just det, med Max lägret. Nej, just det, i det här lägret. Vår kille Jack Slade går till det här lägret. För att träffa en shaman. Och han går runt där en stund och sen blir det en fight. Med väldigt pålagda ljudeffekter. Ja. I ett kolosseum som ser ut som en referens till Mad Max Beyond Thunderdome. Och helt plötsligt är den där fighten slut och han bara står bredvid och röker eller vad han gör. Ja, den här shamanen kommer från ingenstans. Och just det, varje gång en karaktär dyker upp så kommer lite text över den som bara introducerar den. Ja, tänk blodröd text. Blodröd text. Inklippt typ word art. Eller word art av någon anledning. Det bästa är ju de här texttjänsterna som kommer ut och flyter ner. Ja, det ser jättefult ut. Men han träffar den här shamanen och shamanen säger Ajina Kajina, vad fan hon nu hette. Hon är nyckeln som vi har fått höra innan. Ja. Och sen säger han, spring! Och så springer han. You hold the key. You are the answer. Kadaja is the key. So you are the one. So you must run. Run! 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 Och så träffar han henne. Och träffar henne i något labb och hon är topless med piercade bröstvårtor. Ja, och sen börjar de hångla och sen helt plötsligt så blir han ett monster. Försvinner hon. Ja, han blir ett monster. Så
För att hon kommer in i honom. Ja. Därför att... Hon vill ha honom som värdkropp eller något. Ja, just det. Hon vill ha honom som värdkropp. Och vad logiken i det, det fattar man inte. Varför? Det är så vill varför vill hon ha honom som värdkropp? Det finns minst fem olika filmer i den här filmen samtidigt. Ja. Det är en science fiction tidsresenfilm som typ 12 apers är med. Det är en Mad Max-klon. Det är en surrealistisk film. Men det är allt det här i en jävla gryta som har härsknat. Ja, och du glömde konstprojektet som skulle kunna ställas ut på Moderna Museet eller något. Fast, det var det jag menade, en konstfilm, men surrealistisk. Men det funkar ju inte. Nej. Jag är inte ens säker på om de skulle ställa den i stora rummet på Moderna Museet. Nej, men det är ju så att de försöker ju vara en vanlig film också med alla de här små konstiga sakerna. Men det funkar inte. Nej. Alltså fan, det där 2001-referenserna. Ja, det av någon anledning så blir det så här 2001-bilder. Alltså psykadeliskt, man bara åker i ljus liksom. Jo, det helt plötsligt så åker den i ljus som i 2001. Av någon anledning. Varför vet man inte. Och sen efter han har hånglat klart med henne så klipper vi till vad jag tror är verkligen 98. Och Jack Slade har fått en hjärtattack. Ja. It looks like he died of a heart attack. I'm very sorry. Och sen ska någon sjuksköterska prata med hans polare eller vad. Ja, som säger att... Han verkar inte alls ledsen. Han bara, ah fan, han är död. Whatever. Den här filmen har inga karaktärer nästan. Överhuvudtaget. Den har figurer. Ja. Men den har inga karaktärer med personlighet. Så man vet liksom inte vem som är vem. De verkar inte ha några relationer överhuvudtaget. Och det blir ju hela... Alltså, de har ingen personlighet och det är alldeles för många karaktärer och det introduceras nya karaktärer hela tiden. Och man glömmer vem som är ja, vem. Ja, så man har aldrig koll på vad som händer. Ja. Jag menar, det finns en snubbe som heter Tracker som får jobba... Hitta Jack Slade och typ tortera honom. Men han är med i typ tre scener. Ja, och liksom han ska tortera den och sen försvinner Jack Slade i någon annan tidsepok. Och sen är det ingen mer med det. Och sen dyker han upp hela tiden den här, vad heter Tracker. Han? Tracker. Och bara, man får filma honom så han ser var han är någonstans. Sen är det snubben med rött hår. Som pratar roligt. Som pratar om något jättekonstigt. Och så börjar de försöka säga, tänk om det här är inte på riktigt. Det här är en dröm. Och bara, varför? Och där kommer de in på typ så här, 10 minuter innan filmen ska vara slut. Ja, och bara, det här kanske är en dröm. Bara, varför ha det i den här filmen? Det passar inte. Och det var just då, sen får de aldrig till det igen. Ja, men det kanske det är hela den här 2001-grejen var referens till. Men vem bryr sig? Det är onödigt. Det funkar inte i den här filmen. Och det var där... Och sen slutade den med förverkerier att hon, den här tjejen, Kanimba, vad fan hon nu hette, går omkring och lever. Ja. Så när hon säger... I typ 98. Just det, hon ser Jack Slade
blir iväg skjutsad på bår och bara tack så mycket Jack, nu kommer jag typ kunna rädda världen eller jag vet inte. Och sen är det slut. Ja. Oh Jack, thank you so much for saving me. Now we can be together forever. It has begun. Den här filmen är ett stort... Jag ska inte säga totalt misstag. De första 40 minuterna... Nej, det var, då var det rätt okej, alltså. De första 40 minuterna satt vi och bara... Det här är helt okej. Och sen spårar det ur. Så, helt. Rekommenderar du den här filmen? Om man vill bli totalt raped in the face, ja... Om man vill se på en bra film, jag känner att det är någonting... Alltså om man är hög på LSD kan jag tänka mig att det kan vara rätt. Men det finns nog bättre filmer att se då också, så... Nej. Nej. Bara om man är som jag och man vill se allting, men bli inte som mig. Så det var då allt då. Har du någonting annat att säga om den? Det här kommer att ta ett tag och smälta, jag vet inte. Ah, okej, ja. Men det var allt då. Film och bärs. Bärs.